gorgeous. Oh my god, idag hände the craziest thing on earth. Vi i alla fall, alltså, vi gick så här casual liksom på stan. Och sen så här, alltså, så såg vi en sån butik. En sån här butik. Och man sätter ner fötterna och så äts man upp av några fiskar. Jag sitter jättesåhär många gånger på typ så här Facebook och så här, folk som far till Thailand gör det. Och vi tänkte också nästan göra det en gång när vi var i Barcelona. Men sen blev det aldrig av. Så, we thought, why not do it here? Men alltså gud på riktigt, Pontus ska ju också få i det här lilla fiskbadet. Så att vi får ju se hur det går. Han behöver bara sätta ner fötterna så kommer... Allt kommer spritta ut överallt. Gud, det ser så läskigt ut. Jag tänker om du typ tar tag i nageln och så börjar helt ripa av. Τι θέλω ακόμη γίνεστε. Νο, νο. Πες τουλάχιστον πιο μπροστά. Κόμη, είναι φράμα. Φράμα. Σι. Σε ένα φέτε να στείλα, ε. Στείλα. Οκ. Πόντε, σου χιάνστε. Πόντε. Είναι χιάντ. Men gud, Pontus, du mosar ju då. Nej, du menar jag då. Se, jag har funnit en fisk. Men gud, Pontus, om du rör på fötterna, mosar du ju då. Nej, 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 nej. Men gud, du... Helt crazy. Det är logiskt att där fiskar och vita spänn och så visar det fötterna och när de byter kiklas, men de har inga vassa tänder. Åh herregud vad det kiklas. Alltså varför är ni alla där? Gud, där är typ ingen. Åh herregud vad det kiklas. Hon flaxar med fötterna. Flaxar själv? Pontus, herregud! Pontus! Alltså gud, Pontus var just såhär med foten typ såhär på den där fiskarna bara... Men gud, fångar du en fisk? Men Pontus... Pontus, nej, nej, nej! Herre, gud vad det är mycket fiskar där. Oh my god! De spottar. Okej, vi kom just från Dr. Fish. Vad tyckte du, Pontus? Var det roligt när fiskarna kom och åt på dig? Ja, nej, de åt inte, de bara spottar ju. Spotta? Så hejdå. Hej, vad sa du? Hejdå. Hejdå. Kolla nu! Vad? Det är jättemånga! Se vad många! Nej men gud, här är ju en myr. Myror. Se vad många de är. Men slutsats, alltså det var jätteroligt men såhär, och det, men alltså det kiklade sjukt mycket, gud alltså, ibland kände jag sådär att herregud på riktigt såhär, alltså såhär, min fot höll på typ helt och såhär, för att det kiklade så jävla mycket, det var sjukt. Men
Men jo, alltså så här, inte egentligen känns det riktigt som det hände någonting. De var nu där och de nafsade lite och så här har vi, ja, Pontus hade ihjäl några fiskar nästan. Anyways, thanks a lot for watching. Och alltså anledningen till att jag har en ny blus för att vi var till hotellet, bytt kläder för att, gud, jag märkte att jag hade här en stor jävla olivoljesfläck som måste gå och byta det. Jag hoppas verkligen att man såg det i den där förra videon, typen. Men anyways, thanks a lot for watching och hopefully we'll see you next time. Och det viktigaste, gilla och prenumerera! Maybe it's family.